Vi tog över, men den tänkte räddaren lyckades inte rädda klubben kvar. Istället fick han en ny arbetsbeskrivning. Ta tillbaka Djurgården till högsta serien. Och det gjorde Åkerby med omedelbar verkan. Järnkaminerna var överlägsna i Superettan. Men spelet är nu mer snarare lekfullt än kraftfullt. En offensiv fotbollsfilosofi som Åkerby förespråkat sedan sin tid som aktiv i Hammarby. Snuffe, som han kallas, har varit andra tränare i AIK och är nu på väg att kanske föra den tredje stora Stockholmsklubben till SM-guld. En ovan sits för en tränare som senast coachade Östersunds FK i Division 2. Sören Åkerby, välkommen hit. Tack så hjärtligt. Jag fick lite grann av din historia här. Sen finns det lite andra klubbar också, hör du. Örebro, Gröndal, Älvsjö, Nacka och sådär. Vad hade du för mål när du började som tränare för 20 år sedan? Ja, jag tror inte jag hade satt sånt här mål egentligen från början, utan min filosofi har alltid varit att försöka spela en trevlig fotboll. Det är klart att det går inte alltid, va? Men filosofin har alltid varit i alla fall. Varför har du hamnat så här högt upp till slut? Ja, lyckade resultat ibland, blivit lite mer målmedveten med lagen man har jobbat med och ja, haft lite tur också måste man ha. Jobbade länge som brandman, slutade bara för några år sedan. Vad har brandmansyrket gett dig för hjälp när du har varit i tränarsituationer? Ja, kanske lite lugnare i vissa situationer. Man har väl varit med om ganska mycket saker inom brandmanyrket och har väl tagit med sig det ut på plan kanske lite. Blivit lite lugnare med åren också. Hur var det förr då? Ja, jag var ganska het kan jag säga. Hör du, före säsongen, med tanke på hur tabelläget ser ut just nu, vad trodde du om Djurgårdens möjligheter före säsongen? Vi tyckte när vi vann Superettan att vi har ett bra lag på gång och kunde vi utveckla oss ytterligare några procent per spelare så skulle det bli bra. Självklart så behövde vi några nyförvärv till år och... Men du räknar knappast med att du skulle vara med i guldstriden? Nej, men det är klart man inte gör det som nykomlingar, va? Och framförallt som vi började se när det såg knackigt ut. Så att, men vi har varit målmedvetna hela tiden och jobbat hårt och spelarna har ställt upp till 100%. Varför är de med i guldstriden, Thomas? Jag tycker att Djurgården är laget som löper mest och det mest rörliga laget. Och jag tycker ni har en kvickhet och en snabbhet som inget annat svenskt lag har egentligen. Det kompenserar kanske den lite brist på kraft som finns i anfallsspelet. Så snabbheten tycker jag är, och passningsspelet är Djurgårdens adelsmärke. Och de spelar osvenskt, vilket har ställt till det för många. Nu har Thomas stått för berömmet här. Nu får du själv göra en lite kritisk analys. Vad vill du tillföra ytterligare till det här laget? Ja, oj, det finns egentligen mycket att göra. Det viktigaste nu inför guldstriden? Ja, att vi jobbar hårt på matcherna. Det tror jag är oerhört viktigt. Det kommer vara tunga planer, trötta ben, trötta huvuden och kan vi behålla bra träningar så tror jag att vi kan vara med och slåss länge. Match på onsdag mot AIK, är Barsom och Magnus Persson med? Ja, det tror jag definitivt. Abbe joggade idag då, och Magnus Persson var med i full träning så att de är aktuella för truppen. Truppen? Lite till va, Thomas, tror du inte det? Jag tror de är med från start. I starten, ja. Vi får se. Tack för att du kom, Sören Åkerby. I fjol så vann alltså Djurgården Superettan. Och i år talar det mesta för att Kalmar FF...